Hej hej på er och välkomna tillbaka till min lilla kanal här på YouTube. Ja, nu ska ni vara säkra på att nu är jag tillbaka här på YouTube. Jo, jag håller på att förbereda inför lite äventyr i Twilight. För att jag märkte att jag fick ju på spö sist. Jag fick skitmycket spö. Så jag hade att samla lite sån här gasttårar. Jag har hittat en gast än så länge. Det är ju jättedåligt faktiskt. Sjukt dåligt. Flyger runt lite här med min lilla railgun faktiskt, som är uppgraderat nu. Så nu har jag mer el i den och jag skjuter såna steel rods fortfarande. Men den tar ju slut på el ganska fort. Så då har jag med mig en sån här capacitor bank. Om ni undrar hur jag kan flyga så är det för att jag har vingar via min dräkt här. Vi får tåliga bröst. Så. det är ingen riktigt flyg, det är så här glidgrej. Men den här är ganska cool faktiskt. Ska vi se. Jag har dessutom gjort mig av med mitt svärd. Som jag märkt att det är riktigt dåligt. Dels så var det buggigt när jag skulle döda den där bossen. Och det minns jag från när jag körde med softies också. Nu kommer en till sån där. Mitt botaniasvärd funkar liksom inte på bossen. Det kommer jag ihåg när vi körde på Bedrock och skulle in i Twilight och hålla på. Eller var det Bedrock? Jag kommer ihåg. Något var det i alla fall. Softies kunde slå med sitt svärd, men mitt svärd funkade inte på just den Lich King-bossen. Det minns jag faktiskt. Så då har jag gjort ett sånt här istället. Shiny Sword. Och jag har massa shiny ingots hemma hos mig, så att liksom det är bara att göra dem. Nu hörde jag en sån här gust. Där är han! Ska vi se om vi kan... Hör du? Smack! Oj, jävlar! Ska vi snipa lite? Och smack! Men död då! Där ska du få! Haha! Gust! Gust! Jag vill ha din tår! Fick jag tår? Jag har tre tår! Ja, jag har tre tårar! Tjoho! Tre tårar! Åh, härligt! Då kan jag fortsätta med mina planer. För att jag ska med mina tårar göra... Sulfur har jag faktiskt här nere. Jag ska göra en cool grej. En sån här pendant. Jag ska göra en sån här. En tainted blood pendant. Så ska jag sätta in typ så här life generation i den. Så att jag hela tiden får... liv, helt enkelt. Jag ser nu att jag måste fylla på min ring som börjar få slut på mana. Och de ens har tillräckligt med mana så det går. Jag måste dessutom ha mana till att göra den där tainted blood pendant. Ja, hur som helst. Vi ska göra prismarine shard i alla fall. Och det gör man när man slänger in netherkvarts. Det var så trevligt så. Det ska vi göra. Slänga i lite netherkvarts. Fyra? Eller? Fyra stycken behöver jag, ja, precis. Och så gastor och sen mana diamond ska vi ha. Så då har vi fyra sådana. Ja, men det blir skitbra. Har jag en barrel för... Där. Gunpowder. Då drar vi upp dit igen då. Till lilla botanatsolet. Och så tittar vi här vad som finns. Då ska vi hälla i den här. Den här förvandlar nämligen... saker till andra saker och sådär. Och sen ska jag i... Där ska jag lägga en mana. Så, man diamond. Då ska vi crafta den här jäveln. Och så var det ju sådär enkelt. Så en tår där och en diamant. Så fick man en tainted blood pendant. Och den ska jag då enchanta här. Eller vad säger jag? Man ska göra som en potion typ. Man sätter den på den här. Och sen ska jag hitta receptet för typ någon sorts livgenerering. Går vi in på den där och sen brew skriver jag. Brew, som botanical brewery. Och så ska vi leta på. Speed 2, strength, haste, instant health. Vore ju trevligt att ha hela tiden faktiskt. Men det finns också den här regeneration. Vilket jag nog ska satsa på tror jag. Gastor och glowstone dust. Då slänger jag på en gastor så länge. Där, fan bra att jag fick tre. Suveränt. Och nu har jag inte plats här. Vad ska jag slänga bort? Jag vet inte vad jag ska slänga bort. Är det här, får man... Den här får man mana av va? Jag för mig det. Lägger den här. Nej. Eller? Nu måste vi se här. Om vi skiftar, nej. Nej, det var glimmering. Den är ju... Nej, det var en annan sorts blomma jag får. Men den har jag ju i min lilla väska kommit på. Det ska jag... Här! Black Lotus, den får man mana av. Den slänger vi in här.
Tjoho! Den där kan jag lägga bort. Så kan vi ha gasthålen där. För att jag tror att jag kommer behöva gasthålen sen till alla möjliga grejer. Vi skulle ha en sån här nedvårta. Slänger vi där. Och att jag satt den här uppe där, för att alltså, det får vara så. Det är smidigt. Det är bara därför. Och sen var det en glowstone dust. Den har vi där. Oj. Skiftar jag. Man håller i skift så zoomar man med den här. Just det! Det här är klokt att säga. Kolla. Det är snart dags. Dread of Winden. Men jag behöver lite bättre grejer för det också, känner jag. Jag kommer inte alls klara mig länge. Med min nuvarande dräkt och grejer. Alltså, den är inte så jävla bra, den här dräkten. Den har väldigt smidiga funktioner, men den är väldigt svag, jag märkt. I alla fall jämfört med vad jag hade förut på Bedrock på förra servern. Glowstone Dust. Så där, nu ska den bara köra. Och då kommer den här ta ett tag. Som ni ser här. Och det kan vara så, jag hoppas att det räcker med manan. Ja, men det ser ut att göra det. Det förlorar inte så mycket här. Ja, men det här går nog bra. Men jag ska pausa lite tills jag har den här i alla fall. Och med den här på kroppen, då kommer jag att hela tiden generera liv. Vilket är awesome! Och jag undrar vart jag sätter den, om det är här uppe, ja, precis. Du, jag kom på en grej jag skulle vilja göra också. Det finns ju den här bubble case som man lägger bubbles i. Bubbles är då alla grejer som man har här. Den här kallas för bubbles, den här knappen här. Det är då man har sina grejer på den här sidan. Så jag funderar på om man skulle göra en sån där. Gold ingot, mana steel och chest. Det är ju inte så dyrt. 1, 2, 3. Sen en kista. Ha. Och en guld. Det är ju kul att få nya grejer, för den här har jag inte sett förut. I Botania, ska vi se om man öppnar den, blir den fin då? Nej, det blir bara så här. Okej. Men man kan enkelt lägga in därifrån. Ah, nice. Nej. Skift, klick, gå inte! Får lägga in så där istället. All right, men då har jag en sån i alla fall. En bauble. Bauble case. Hur går det för den här då? Hör du, Bosse Lasse? Ja, den håller på lite där. Jag är alldeles strax tillbaka. Jag ville bara visa att jag tog slut på mana i de här. Så att jag gjorde en ful lösning. Jag kör ut mana från den där till den här. Jag måste verkligen ordna med den mana-lösningen. Jag slösar ju all mana. Eller slösar. Jag vill ju uppgradera den här. Så att varje mana-pool jag får, då fyller jag ju i den här liksom. Men jag skulle ju ladda min ring här och komma på också. Så jag har den klar. Kom igen då, Sture! Kör hårt! Tada! Tainted Blood Pendant med Brew of Revitalization. Tala i tungor. Så där. Vad skönt. Då var allting klart. Så ska bara sätta den här, ska se, där uppe och rikta den rätt ner så där. Så tar vi bort det där också och sätter den på något fint ställe typ där jag hade det förut och riktar den in mot den där. Så trevligt. Nu har jag tömt lite inventoriet också. Så där ska jag få lite mer plats. Den här kan jag faktiskt ha där. Ifall jag skulle vilja komma hem på ett smidigt sätt. Vilket jag vill ju nu. Till exempel så här. Haha! Just det, jag mötte den till Naga också. Ska vi ta och hoppa in lite i Twilight och titta läget? Jag tycker det faktiskt. Nu sprang jag förbi huvudet och tänkte att nej, nu vill jag mörda. Mörda Winter, men nej. Det vill jag egentligen inte. Oj, ska ha lite sån där. Glider active kanske. Så där, kör vi. Vart var det jag var hackilinen? Vart var det jag var sist? Det var ju någonstans här. Jag har ju allting på kartan nu precis. Så jag skulle kunna titta lite på kartan. Jag var inne och tittade lite på den här världen alldeles nyss också. Jag var här nere vid en sån här kulle. Där dit ska jag förresten. Dit. I 90 tar vi. Här var det en kulle med massa så här ores och massa skit. Så nu ska vi se vart vi ska. Vi ska ju ditåt, ja, just det. Då kör vi! Det är bara 800 meter. Det är så här supertorn där den här bossen finns. Så nu hoppas jag att jag ska kunna spöa på bossen med min nyfunna nytillverkade superduper, vad heter det? Halsband!
med min halsband. Jättebra svenska. Mitt halsband heter det självklart. Så nu ska vi se vad som finns här bakom. Men jag kanske till och med ska postulera lite. Ja, men så gör vi. Jag är strax tillbaka. So, Lich King, we meet again. Nu ska vi se. Är han fortfarande här nere? Eller är han där uppe? Ingen vet. Jag vet. Han är där uppe. Hallå? Är du här? Det var någonstans här jag gjorde hål sist. Hör ni renarna? Vad gör ni här uppe? Var det här nere? Nej, vart var det jag var? Var det på andra sidan jag var? Hallå, Lich King! Jag gjorde ju hål hos dig någonstans! Så jag kunde titta in hos dig. Nej, just det! Så här var det! Vi gjorde ju för fan en rensning. Vi gjorde ju rensning på servern! Därför det var inte hål här. Så nu ska jag nog kunna ta mig in här i alla fall. Vi tar oss in här tycker jag. Här blir det skitbra. Ser vi så här. Kia! Tjena! Läget! Yo! Okej, det är alltså, de sätter sig i hålen där. Men du, alltså, stå inte där. Du. Okej, nu borde jag faktiskt ta på mig den där grejen där. Så där. Ska vi se, har jag där. Regeneration. Trevligt. Ska vi se hur lätt det blir eller svårt det blir att mörda den här som inte... Aj, aj, aj! Där var du! Nej, det var inte du! Hallå? Han är inte där. Är han längre ner, eller? Eller vart är bossen? Det här var ju ett misslyckande. Det var ju misslyckande i sig. Jag måste hålla koll på mana... mana grejen. Fan vad den drar mana, alltså den där. Jag får inte ha på den hela tiden. Det var ju här jag var! Här gjorde jag hål! Och senast var jag och slogs mot dem där nere. Jag vet inte vart han tagit vägen. Jag måste pausa lite. Där är du ju din Bosse Lasse! Kolla! Åh, jäklar! Okej, jag måste skjuta de här bollarna tillbaka på han. Så han förlorar skölden. Woho! Hej! Skjuta! Smäck! Där! Och sen kommer det zombies. Nu funkar det med svärdet! Fan vad nice! Nu ska du få! Fan vad fint! Du är inte så tuff som du tror. Fan vad det hackar här alltså. Ajajaj! Jag måste äta! Jag äter här uppe i luften tycker jag. Okej, kör vi! Vart är du? Där är du! We meet again, bossen! Och du är snart död, din lilla boss! Puff! Ajajaj! Där är du. Måste jag mörda er också? Nej, där är du! Okej. Okay. Lich Hunter! Wow! Bäst i världen! Fick jag? Där, Lich Trophy! Oh, nice epic shader. Ska vi titta vad jag får för shader nu då? Oh, hoppas inte jag har... Ah! Shader taken. Coolt. Då ska vi se vad kan vi göra med den här då. Nu fick jag då Lich Hunter. Slay the Lich at the top of his tower. Nu är nästa del då att jag ska use the magic of the Lich's scepter to clear away poisonous mosquitoes in the swamp. Fick jag en scepter alltså. Titta där. Zombie scepter. Nej. Nej, men nu måste jag titta här. Jag kör på magneten här. Får vi se om jag får någon scepter. Eller är det zombie scepter? Kanske är det. Lich's scepter. Ja, det kanske är den. Så jag ska skrämma iväg myggor som är vid swampen. To clear away the poisonous mosquitoes in the swamp. Oh, ja. Får ta leta på lite sånt där då. Unstable. Nej, sånt här vill jag inte ha. Ta bort den där. En depurl känns som att jag har massa av hemma också. Du behövde inte ens använda min den där
pang-pangen. Men coolt! Det här gillar jag. Nu har vi alltså fått en scepter. Nu ska vi bara hitta en swamp. Har jag åkt förbi någon swamp? Det här ser lite swampigt ut, va? Vänta där, ska de ta en liten titt där, tror jag. Swamp? Tar vi swamp? Och så skriver vi typ 80 här för dig i höjden. Så! Då drar vi dit! Swamp? Nej, det där var icke-swampen. Här var det så här syra regn. Och man inre så blir man skadad. Icke roligt, Lars-Olof! Men undrar vart vi... Ja, jag får nog ta och flyga runt lite mer här, tror jag, innan jag kan hitta någon swamp. Firefly Forest, ja, man ser ju den nere i sig. Det kanske man inte gör. Twilight Highlands. Ja, jag måste ta bort den där hur som helst. Så. Jag är strax tillbaka då jag troligtvis hittat en swamp, eller inte. Men jag hoppas att jag har gjort det i alla fall. Ja, då är ju frågan här innan jag går vidare. Då börjar jag lagga lite så jag vet inte om jag vågar flyga runt så mycket mer. Man kan ju, om man kör på en server ska jag säga, då kan man inte flyga runt hur snabbt som helst, i och med att då fylls minnet upp och världen slutar sladdas in och så. Så jag tänkte jag hitta sån här kulle här. Ska vi ta och titta här inne? Om vi hittar något kul. Jag hör ju att det är monster här inne. Det brukar finnas kister och loot och äckliga monster. Titta här, trycker på P så får vi lite night vision här, ja. Du? Smack! Smack! Alltså, vad äckliga spindlar! Har de poison också, eller? De är ju svinäckliga. Jag vet inte om jag vågar gå in där. Får gå in härifrån, kanske. Lite längre ner. Så slipper man hoppa och så. Där är ni. Usch. Usch, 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 usch! Och du också, usch! Ska förstöra alla! Fast de här i sig, om man kan få tag på sina spåner, det vore ju awesome. Jag sätter på mig den där. Och sen tar jag med mig en tom dolly in här. Vi får se om man kan få något skelett i sikte. Hallå! Där har vi dig! Vad som missar! Nej, men jag vill inte ta pizza! Jag vill... Skjuta! Ska vi se? Hallå, skelettet! Sup, bro? Supra! Supra! Ah, skjut! Där har vi lite spåner. Är det spindelspåner? Yes, det är det! Då tar jag med mig den. Den här kan vara skitbra i min... I min lilla mobfarm där, bredvid huset. Alltså det är ju äckor överallt här. För om du bara sprutar ut spindlar den här, då är det ju svinbra. Tar vi den? Så, nice! Jag ska försöka ta mig ut här också. Så jag kan lägga den i... I min... Påse. Så slipper jag ha den här tyngden på mig, för man får en sån här... slowness och mining för 10 grejer. Där var den, så. Kan man fuska lite och lägga det på sen. Då ska vi titta om vi hittar några kister och skit här. Det här svärdet var sjukt mycket bättre än mitt förra. Hejsan! Ja, du... ah, just det. Haha! Du? Du? Du, det är såna äckliga baggar. Jag tycker inte om de här baggarna. Där har vi en låda! Den ska vi ha! Aj, aj, aj! Det här var icke roligt med massa skit här. Nej, men du! Hör du, hahaha! Och spindel också! Okej. Okay. Kan jag få den här? Du? Jag såg dig! Och det är massa spindlar! Eller vad säger skelett? Nu har jag slut på... Där var det ju en superskelett ju! Jag har slut på el i den där nu. Måste jag fylla på.
Kom igen då! Tack. Man kan få lite epic loot av den där nämligen. Men vad fan var du då? Tålig, där har vi dig. Så, nu måste vi fylla på den här igen. Så, ska vi ta magneten och sen ska få den där påsen. Inte titta på Endermansen. Här har vi, men jag vill ju bara ha kistan. Hihihi. Ha ha ha, skelett. Just det, skelett. Nu måste jag äta här. Hörrni, monster i plural. Alltså vad ni skjuter håller på. Vad dryga ni är mot mig. Jättedumma. Du. Och du zombie. Och du också. Nu ska vi döda den där. Det gjorde jag ju nyss också, vad bra. Kistan där vill jag ha. Om det inte vore massa skelett och äckel här. Och elefanter. Diamant! Vilken tråkig loot! Var det inte någon loot här också som jag glömde? Får inte vara en kista här vid typ grus, såg jag. Om man vill så kan man ju gå och hugga i taket så, för det finns massa massa bra grejer här. Det var du. Ore magnet, den är trevlig. Den tar vi. Den suger upp ores ur marken. Så där. Nu kan jag öppna den där. Se vad vi får. Gamla vanliga gold coins blir alltid bra att ha liksom. Jo, men den här, man kan suga upp årsmarken om man högklickar med den på marken för mig. Ursäkta. Ska vi kika vidare? Potania. Mushroom. För att de är inte så roliga att ha med att göra. Asså! Nej! Nej! Ful! Vad fick jag nu då? Regeneration well-fed hunger fick jag. Asså vad mycket skit! Klättra inte upp till mig! Ni är äckliga! Även så kommer det sån där också. Nej, nu sticker jag. Så där. Då sätter vi upp trofén här då. Da-da-da-da-da, Lich King. Så nästa gång så måste jag hitta en swamp. Ska vi se, tar vi och lägger in den septen där. Vad fick jag här då? Det var den där, Skeleton Druid. Just det, och sen Swarm Spider. Det var ju det, om jag skulle sätta in den i här borta. För det finns en plats, det var ju bra. Sätter vi den där, så hoppar vi upp. Så där. Ska vi bara täppa igen här så att de kan spåna. Så ska vi se hur många äckar som som dyker upp. Och ifall de kan dö av den där, ifall de behöver komma längre. De kanske är för korta, tänkte jag. Åh, jävlar! Wow, smutt! Smuttbulle var ju hål där, ja. Okej. Okay. Så vi kollar in den här nya skinnet förresten på som jag fick.
Det kan vi göra. Som en liten avslutning här. Då tar vi railgunnen. Så lägger vi in railgunnen där. Tar bort den skinnet. Och så sätter vi dit den istället. Får se. Åh, den här var ju svart. Den här var ju cool. Fast den lila, den är fin. Men den här var ju cool. Den här ska jag ha på min mining drill kanske. Så där får den lila. Den är så vacker! Nu ska vi se. Då har vi den där tror jag. Nej, mining drillen ligger i den här. Där. Så där ja. Hur blir det här då? Ja, det där blir skitbra. Nice. Jag älskar det här. Man kan sätta skins på grejerna. Vi har ju revolven också. De behöver också skin till slut. Men det får vara nog för det här avsnittet. Jag får tacka så hemskt mycket för att ni har varit och tittat på det här. Och att ni verkar gilla min serie och följa den här jättemycket. Det älskar jag. Det är skitkul att spela in det här och skitkul att hitta på grejer. Det här vill jag prova fan när vi avslutar. Undrar vi kan köra den här ute bara. Vi tar den lite längre bort här. Oj. här uppe blir skitbra. Jag tror man bara typ håller in den här och så suger man upp årsen så här. Fast det kanske måste vara... Nej. Det finns inga års i närheten kanske, det där. Så man går längre ner så här. Nu har jag haft min mining turtle överallt här i och för sig. Kan vara det också. Men vi kan ta här, kan vi ta. I spån. Här blir skitbra att förstöra spån. Nej. Går jag väl ner hit då? Så suger vi upp lite här. Det är inte så här det funkar. Jag för mig det att man bara suger upp. Jaha. Okej, det funkar inte så jättebra. Jag tror det skulle bli fyllt med ores här. Ja, det var den sönder. Den var kul! Jättekul grej! Jättekul jul! Tumma gärna upp videon. Vi kommer ses nästa gång. Jag kommer ihåg om det blir om 2 dagar tror jag. Ni får kika i schemat på när den här serien kommer och så. Så kommer vi ses då. Nu ska jag plocka bort den här kom på. Och ta fram den där. Ja, det var allt. Hej då på er!